äntligen, säger förstås fansen. Nu blir Morran och Tobias långfilm. På onsdag är det premiär i hela landet. Och vi börjar med att frossa i ett litet klipp från filmen. Ja, klart och sikt. Sväng, från vägen sväng mot jag sväng. Hör det då? Ska vi höger eller vänster här fram? Jag vet inte, vi får improvisera. Flytta, det är inte jävla simskolan här nu. Och så ska vi köra höger eller vänster? Kan vi köra rakt? Jag kan inte köra rakt fram i vägen svänger. Rakt fram. Ja, okej. Okay. Kör rakt fram. Och kör rakt fram här, så här. Det är skitbra, titta. Vad gör du? Håll käft! Jag kör ju så nära treden. Det är jag som kör. Mm, det här var ett klipp från Morran och Tobias som en skänk från ovan som alltså premiär nu på onsdag. Välkomna hit Johan Rheborg och Robert Gustafsson. Tackar, tackar. Hur känns det för premiären? Ja, äntligen får jag också lov att säga. Ja, men vad bra. Mm. Det var tiden. Ja, vad är det som gör de här karaktärerna så populära? Oj, det finns väl massa olika teorier om det. Ja. Men ja, de är väl lite befriande att se på. Mm. Vi sa ju att när vi skapar de här figurerna så sa vi att ja, men det är bra om man känner skräck, avsky men samtidigt lite avundsjuka. Okej. Okay. Att man skulle vilja vara som dem, eller med dem kanske ett dygn och sen kunna dra därifrån och slippa ta ansvar för det de har ställt till med. Liksom. Ja, jag känner lite skräcken när jag ser det här från filmen. Mm. Avundsjukan, är det då liksom att våga vara det gränslösa? Ja, men, jag tror att man ska alltid hålla sig under kontroll hela tiden. Mm. Ja. Här de behöver de dra någonting genom en vägg så borrar Tobias bara. Han gör ingen koll om han har el eller så utan han bara trycker en borr. Alltså att få bara gå loss utan att ta egentligen vara så noggrann. Mm. Och man undrar hur inspelningsplatsen såg ut när ni var färdiga. Mm, den såg ut. Ja, det såg och luktade. Ja. Vi var färdiga. Ja, jag kan tänka på det. Den revs dagen efter, tror jag faktiskt. Ja, det gjorde det. Ja, men alltså, det här nya huset revs ju dagen efter. För att förra huset blev ju någon slags event att åka till och plocka bitar och göra egna Morran Tobias sketcher in i huset. Oj. Så folk åkte ju dit och lekte Morran Tobias i ruinerna av vårt... Så den här gången tror jag att de rev. Ja. Grannarna såg till att det här är borta inom 24 timmar efter de är färdiga. Inte ha turistbussar hit. Nej, men det är ju så. Folk tatuerar in liksom citat och det är hyllningssidor. Och som du säger, de åker till den här inspelningsplatsen. Vad tänker ni kring det? Jag blir jätteglad såklart att folk gillar det. Det är ju inte så ofta man hittar på något som får växa av sig själv som det här gjorde från början. Det släpptes ju på webben och sen delades klippen och så blev det fans som delade och så blev det bara större och större. Mm. Det var väldigt smickrande för det är inte så ofta det blir så. Nej. Så det här är en present till alla dem, den här filmen. Ja, men det är det verkligen. Det verkar de vara väldigt peppade på. Hur tänkte ni kring att göra långfilm av det då? För att det har ju hittills då varit ett kortare program. Mm. Ja, det var en stor utmaning, men vi tyckte liksom att det fanns en stor fråga, en stor backstory på det här som vi ville gräva lite grann i. Och tänkte, ja, men då går det att göra film på det om vi börjar gräva i den liksom, stora frågan som och det ödet som de stötte på i den här filmen. Ja. De stötte på sitt eget öde kan man ju säga. Och det var ju faktiskt också det finns ju andra karaktärer i filmen. Jag tror att vi har en på telefon med oss som faktiskt köpte in sig i en roll. God morgon Robert Aschberg. God morgon. Du har en roll i filmen. Hur gick det till? Det är ingen bärande roll, utan kan man ju inte säga. Men det gick till så att jag ville in vid filmen och... Eftersom jag är dålig skådespelare så köpte jag en roll där istället. Men kravet var att jag skulle få minst en replik. Och jag tror att det blev två eller något. Jag har inte sett resultatet. Jag tror att du har fler. Jag tror att tre har du nog, tror jag. Är det tre? Ja, då fick jag valuta för pengarna. Ja. Vill du ha mervärde där? Ja. Och varför vill du så gärna vara med i det här, Robert? Därför att jag vill bli filmstjärna. Och det är så jävla dyrt att köpa en hjälteroll i en stor film. Så jag fick nöja mig med det här. Och vad tycker du om Morran och Tobias? Vad har du för relation till dem? Det är fantastiskt. Fantastiska karaktärer och fantastisk kultgrej helt enkelt som de har skapat här. Tack så mycket och vi ser fram emot att se dig då och dina tre repliker. Mm. Ja, och nu är jag inte helt på min sida. Tack och god morgon. Ja. Tack så mycket. Ja, är det några fler som har velat komma in i detta, undrar man ju nu? Inte lika aggressivt som Aschberg, men
För han liksom kontaktade er då och var väldigt på. Det är svårt att flirta in sig eftersom det här bygger lite på att de är rätt ensamma de här två. Det här, de är ju utanför all social kontakt. De har ju bara varandra så att det är svårt att hitta roller för någon annan. Okej. Okay. Så det kanske fanns förfrågningar? Ja, jag tror säkert att folk hade velat vara med. Men... Jo, vi fick både brev och mejl från folk som ville. Så finns det ingenting för... Och det är ju så svårt, precis som Johan säger, det är ju, sätter man in någon annan person utifrån så händer någonting med dem. Att man vill ju liksom vara i deras drömmar och deras värld, så att säga. De flyr ju in i sig själva, så att det är där man hamnar till slut ändå. Vi ska titta på ett till klipp från filmen, kolla här. Snabbare på, jag är i röksugan. Jag måste få röka, bubben! Ja, men... Jag lyser det. Nu slocknar det. Men vad fan är det där? Håll isär ändarna! Jag gör det. Nu lyser det. Nästan brann det. Hör du vad jag säger? Isär! Nu lyser det. Fan! Ja, men nu slocknar det igen. Sätt på proppen. Jag fixar det här nu! Så! Nu lyser det! Ah, känner man när det håller på där i proffskåpet. Jag måste faktiskt säga att ett av mina första jobb, då hade jag en chef som hade en redigering. Han hade sin för detta ungkarslya var jordande kontor. Och han kunde inte bära det, så han hade dragit in en spik i proffskåpet för att kunna dra sin redigering. Så att hela elcentralen i källaren pajade istället. Det finns en verklighet bakom det. Hur riktiga är Morran och Tobias som figurer? Finns det några förebilder? Hur har ni jobbat med det? Du berättade tidigare att de liksom har växt fram ur det här lilla sketchformatet. Men karaktärerna? Ja, men de växte. Alltså, när vi hade ju idén och så växer det och så börjar vi spåna. Och då... Sen finns det ju embryon från början, men... Finns de på riktigt? Nej, alltså det är inte någon kopi, alltså det är inte någon imitation eller så. Men människotyperna finns det ju naturligtvis, tror jag, ganska gott om. Så de är inte liksom så där otänkbara på det sättet. Sen att de gör saker som är kanske lite på gränsen till, eller väldigt mycket fiktion, så är det naturligtvis. Typerna finns. Jag hade ju svagt, jag har ett embryo, alltså ett svagt minne från när jag var 5-6 år, när jag var dagmamma hos tant Alva, heter hon, i Näspedal. Och jag minns att jag inte tyckte om att vara där, för det luktade rök hela dagen. Hon rökte hela tiden och gjorde så äckliga köttbullar. Hon brände köttbullarna. Hon lade liksom ner prefabullar i stekpannan utan smör. Och så blev det bara som kolbitar, meteoriter som jag fick stoppa in i munnen. Och så satt hon och tippade hela tiden, minns jag, och rökte sådär. Manchester United... Tottenham. Jag tror på Christian. Alla ska ha lika sådär. Så att, den där minnesbilden är ju... Men det är ju liksom ett fragment. Men det är inte, hon var ju inte Morran. Sådär, men hon hade ju klara drag av Morran, det måste jag säga. Nu när jag tittar tillbaka. Ja, och det finns många såklart. Och det är väl också en del av framgången, tror jag ändå. Igenkänningen i det förstås. Att man känner någon sådär som man känner igen i. Ja. Alltså, för vuxna, eller jag vill säga... barn i Helle Hansen-jackor i olika nedslitna Volvo-bilar ser man väl på landsbygden en hel del fortfarande faktiskt. Där finns det Tobias gubbar också. Förstås. Det ryktades också om en hel del dramatik under inspelningen, att det var ganska mycket olyckor. Kan du berätta om det? Vi lever ju i en under inspelningen i en sån här intensiv... vi tar snabba beslut ibland. Och vi vill göra det mesta själva för att vi tycker att vi känner varandra så bra så att vi tycker att vi litar på varandra. Men ibland kanske lite väl mycket. Mycket slagsmålscenerna som jag har blivit berömda både sedan de tidigare serien och annat. Att det är att slåss. Johan skulle slänga en stol på mig i ryggen och den var
skulle vara anpassad i balsaträ för detta. Vi hann inte testa den, men den var anpassad för att slå i en vägg egentligen, för den var alldeles för tjock. Och den slog Johan i full kraft i min rygg när jag stod på alla fyra, och det gjorde väldigt ont. Man slår alla de här rekvisiterna, så drar man in stol i ryggen och så ser man, den där tog lite, tror jag. Vi kör vidare och efteråt får man... Och jag fick en flaska på högkant i mitt i pannan. Det är och som en sån djävulshorn som växer ut här. Ja. På såg av Johans tår med en utombordsmotor i badkar. Utombordsmotor, ja. Så det, vi har varit... Robert körde ner en utombord i badkaret när jag låg där med propellen snurrande. Så den började köra mot Johan i väldig kraft. Och, ja. Jag var snabbare än en fyrtaktmotor, ja. Fyra hästars. Men inga bestående men då från inspelningen? Nej, små märken. Ja. Små minnesmärken. Små tatueringar kanske. Men vi satt alltid och tog hand om små, liksom, om alla sår och alla liksom. Det var mycket så. Det var ju små sår. Men det är ett gammalt hus och det är spikar och det är blött och det är halt och och det är det bråttom. Något som man ser i filmen liksom, att det där gjorde det faktiskt ont på riktigt. Jag har inte sett filmen klar. Jag tror att man ser. Vi kan göra en sån version. Ska vi lägga en pipa igång och se det där är äkta smärta. Ja, kan ni göra det. Ja. Eller så kanske fansen kan få gissa. Ja, absolut. Med tanke på hur engagerade de är, tänker jag. Det kommer de säkert göra. Och vad händer med Morran och Tobias framöver? Oj. Ja, det... Ni kanske tänker att onsdag, premiär, sen landar vi i det. Men ja, nu har vi den här filmen. Nu ska vi få den på banan och se hur den uppskattas. Om den uppskattas. Och sen får man prata vidare. Men... Jag har inga planer, eller jag vet inte. Det startar alltid med någon typ av lust och nyfikenhet. Till slut så kommer den där, och då kanske det händer något, absolut. Och så hittar ni ett nytt hus och trashar. Det känns helt omöjligt att inte göra någonting efter den här enorma... Ja. Att folk bad om det, varenda man hörde. När gör ni mer? Så att vi måste göra mer. Och då tänkte vi, fan vad kul att göra en film. Så nu har vi gjort det och nu ger vi den till dem, alla fansen. Och sen får vi se. Någon gång måste ju marknaden bli mättad på det. Ja, det vet man aldrig. Nej. Tack så mycket, Robert Gustafsson och Göran Reborg. Och lycka till nu på onsdag med premiären av Morran och Tobias med en skänk från Åman. Nu ska vi över till...